Jag tänkte visa hur du kommer igång med Bing Chat eller Copilot som den också heter. Jag använder mig av webbläsaren Edge eftersom det finns en del funktioner som inte stöds i Chrome. Börja med att gå till bing.com/chat och där behöver du logga in med ditt HKR-konto. Jag har märkt att man behöver vara inloggad i Edge med sitt HKR-konto, men dessutom i Bing Chat med sitt HKR-konto. Så här kan du ha en login-knapp och då behöver du logga in. Den här sidan kan man använda. Den är då kopplad till nätet och plockar fram dagsaktuell information tillsammans med den text som genereras. När du behöver ett nytt ämne, att den ska inte förstå vad den precis pratade om, så klickar du här. Här kan du då be den att generera text eller göra avancerade sökningar så att du får källhänvisningar och så vidare. Men jag ska visa hur du använder fliken här bredvid, Copilot. Och det kan vara bra ifall du till exempel har en artikel som jag har plockat fram i det här fallet på vänster sida och sen så har du ditt sidofönster så kan du då prata om det innehållet som finns här. Jag kan till exempel klicka här för att be den att sammanfatta eller så kan jag skriva att den ska sammanfatta artikeln. Ja, då får jag en sammanfattning av artikeln. Det kan finnas fel i den, så det behöver du se upp med. Och sen så kan du få mer information genom att den ger exempel på vad som skulle kunna vara nyttig information att gå vidare med. Jag skriver här att jag vill ha fler exempel på något som kallas för SEPE, Sport Exercise Physical Education, insatser globalt. Och här får man ju se upp. SEPE är ju en förkortning som författaren plockat fram och jag råkar veta att det är ett begrepp som används, men det är ändå ett ganska smalt område. Vilket innebär att när jag frågar om det här vidare så kan den hitta på andra saker genom att då samtidigt söka på nätet och plocka fram information som den tycker funkar med SCP. Och här finns något som heter SCP Global. Det kan vi se om vi översätter den att det har ingenting med sport och sådana aktiviteter att göra utan något helt annat. Så det får man se upp med lite grann. Nästa flik här, skriv. Här är det viktigt att veta att den här fliken är en ren textgenererare. Den har ingen koppling till dagsaktuell information och söker inte på nätet när den genererar en text. Om jag till exempel ber den om att den ska ge fler exempel på det här begreppet som vi fastnade på innan. Jag ber den att skriva i listpunkter ganska kort och så kan vi generera ett utkast. Så har den då ingen som helst koppling till den här artikeln utan den genererar text utifrån vad det allmänna begreppet SEPE skulle kunna betyda. För jag skriver ju här på ett sätt som om jag implicit säger att SEPE är ju en organisation som funkar globalt, som har någon form av insatser. Och då genererar Bing-chatten en text om detta som inte alls stämmer. Här ser jag att den här organisationen, de främjar utvecklingen av förnybar energi. De stödjer lokala organisationer som arbetar med kvinnor och barn och minoriteter. Och de hjälper till att förbättra hälsa och utbildning i Latinamerika och så vidare. Rent hittepå. Och det måste man vara helt på det klara med att den här fliken, den genererar text. Det kan vara text som är sann eller inte. Så här måste man vara väldigt noga med vad man vill få fram. Till exempel att du behöver material till en viss kurs.
Du behöver ha med bakgrundsinformation och du behöver vara specifik i det, i den text som ska genereras. Och nu har jag fått ett resultat som mer speglar det som jag egentligen skrev. Här kan det vara bra att veta att om jag vill tweaka, som det heter, ändra denna text, så kan jag inte gå upp och bara skriva om till exempel att den ska ändra till ännu kortare listpunkter. Utan, för då hittar den på helt nya listpunkter, för den har ingen relation till den här texten. Utan det enda sättet att ändra en genererad text under den här fliken är att klicka på plustecknet. Och sen ber den att ändra till någonting i så fall. Det kan vara att du ändrar fokus eller perspektiv eller nivå på materialet eller någonting. Eller som jag gör nu, själva formen, att jag vill ha det superkort. Och då fungerar det också. Så för att sammanfatta, chattfliken i det här fönstret, den har koppling till avancerad sök. Den skapar källanvisningar som du behöver ha koll på. Och den genererar text tillsammans med aktuell sökinformation. Skrivfliken, den genererar text. Den har ingen koppling till sidan bredvid. Den har heller ingen koppling till dagsaktuell sökningar. Utan den genererar text ur den datan som den har sedan några månader tillbaka. Och du behöver vara väldigt specifik. Du behöver ha med bakgrundsinformation för att den ska förstå vad det är den ska generera. För att du ska få en så bra text som möjligt. Men du behöver kolla om det som den skriver, om det stämmer, om det är något som du kan använda. Det är helt tvunget. Så lycka till!